Sandra heter jag och ringer från Blogosyn i samarbete med World Class. Jag vill meddela att du har vunnit ett års medlemskap på World Class Nyroplan. Woohoo! Du får jättegärna komma och kryptera ut ditt medlemskap. Så får du ha det så bra. Du får jättegärna ringa upp mig. Hejdå!